Jag har ju gjort mest flickor som har stått på barrikaderna och varit sinnessjuka. De har inte haft såna här fina kläder. Fröken Julie hade jag ju en vacker klänning, men den ser jag inte. Jag hoppas ju att folk ska tycka att det är intressant att läsa om det jag har varit med om. Och att mycket av det kanske kan roa dem och hjälpa dem på något sätt. Och känna förståelse för vissa saker som de själva är med om. För jag tror att om man får en förståelse för sin barndom till exempel, sin uppväxt, sina föräldrar, så betyder det väldigt mycket att man kan försonas med det öde som man har blivit tilldelat, så att säga. Och det är väl det som är bokens och teaterns uppgift lite grann, att man försonas med sitt liv.